Den här gården, där man kommer från Falun, man ser hela Svärdsjöbygden byggd, öppna sig. Man känner det där, välkommen till vackra Svärdsjö och bli du med vackra Svärdsjö. Det här huset som heter Svärdsgården var en hjärtpunkt i Svärdsjö socken. Här höll man ting och här bytte man hästar, det var skjutshåll, och här firade man bröllop. Och det var för den här byggnaden är liksom känd i folkmusikkretsar, beror på att Svärdsjö bor där här. Det var en mycket aktiv människa. En gång så högg han ved och högg sig i foten, varpå han började spela fiol. Han var lite handikappad, så att säga. Och då gick han över till en granne inte långt därifrån som hette Johan Palm och var storspelman och förklarade sig ett och annat. Det var väl ungefär 20 års skillnad mellan de här herrarna, Cession och Blinde Palm som han kallades. Cession hade en mycket god vän i Falun som hette Carl Hermansson, även kallad Kalle Herman. Och Cession och Kalle Herman, det var ett begrepp. Kalle Herman jobbade på urlakningen på gruvan och Svensson gjorde affärer här uppe. Och han var den första i socknen som fick tillstånd att sälja starka drycker. Och man kan förstå att trafiken var ganska livlig här. Hit kom också spelmän och spelade på bröllop. En storspelman i Torsång som hette Hans Haglöf. Han förde kassabok över sina spelningar. Han var här 1866 och spelade den 12 maj på ett bröllop och fick mycket bra betalt. Han hade två kompisar med sig, en som hette Sjösen och en som hette Tjösen. Och de fick 12 skilling var, nej 12 riksdaler. Och tittar man på de andra spelningarna det året så låg det omkring 3 riksdaler eller upp till 5 riksdaler för en spelning. Så de var säkert väldigt uppskattade och tyckte att det här var en bra plats att spela på. Svensson fick ju naturligtvis besök av spelmän runt omkring här i bygden och han lärde ut låtar han i sin tur. Kalle Herman var en av hans absoluta favoriter att spela med. Och de spelade på krogarna inne i Falun. Och det var många krogar i Falun. Och det kom sig av att de som blev gruvarbetare, änkor, fick automatiskt tillstånd att öppna krog. Så det fanns en massa privata eller med mindre krogar där man kunde gå in och få sig ett glas. Och sen fanns det naturligtvis större krogar. Svensson och Kalle Herman, de var deras favoritkrog att spela på, hette Hasselbacken och låg någonstans uppe i Kyrkbacken i Falun. Men sen hade de naturligtvis en stående spelning varje år och det var när man firade Maja på Getorget. Då ville folk höra Åke Nere. Och det var liksom egentligen från början en ganska lång med 4 repriser en polkamasurka. Och till den satte de då texten Kalle Herman och Svensson, Ollers Erik och Erksjön och Lasses Hans och hans pojkar och Höppe Jesper i gården. Och det där är en kort ramsa som vi har
som tradition att spela i spelmanslaget. Men egentligen så var det en hel mängd som uppräknades där på Getorget i Falun. Det var alla som de kunde få syn på, så sjöng de deras namn och hur de nu trasslade till det. Kalle Herman dog 1893 och Svensson tyckte att livet inte var något särskilt. Så han började på att göra affärer uppe i Norrland. Han flyttade upp till Norrland 1902 och gjorde affärer över Bottenviken. Vi var med om spelmanslaget, en liten lustighet. Vi spelade en vals efter session och då dyker upp en herre med fiollåda och skyndar sig på och spelar med oss. Det var en österbottning. Och sen sa han till mig, ja så spelar ni Perosvalsen? Ja. Och det måste ju finnas något samma vals här i Svärdsjö som i Vasan. Ja, om Svensson går att berätta hemskt mycket. En väldigt aktiv människa som hade en stor roll, inte bara som spelman utan som en aktiv människa i bygden. Ja, nog därom.